Paris pyntar för det man hoppas ska bli en månad lång fotbollsfest. 7 miljoner människor väntas till fotbolls-EM och en del är redan på plats. How do you find France so far? Yeah, it's beautiful. We've only been here one day and we're heading down to Marseille on Thursday, but so far great, yeah. Why is it so important to follow this game? Because England have always been backed quite well, so we thought we'll join in this year and get down to Marseille and see England live at the Euro, so we're looking forward to it. And the security thing is not, it's not disturbing you at all? No, it's not an issue. I skuggan av Eiffeltornet förbereds en gigantisk fanzone för alla de som inte fått plats inne på matchen. Här ska 100 000 människor kunna titta på storbildsskärmar. Men det är ett EM som genomförs mot alla odds. Fackföreningarna rasar mot regeringens reformer med strejker och demonstrationer. Samtidigt som de värsta översvämningarna på decennier har tvingat 20 000 människor att lämna sina hem. I floden Seine, som steg 6 meter, börjar vattnet sakta sjunka undan. Men terrorhotet från IS finns kvar. Både USA och Storbritannien har varnat sina medborgare att de måste vara extra vaksamma under EM i Frankrike. My mom is definitely very scared that I'm here, and she like wants me to text her every day, tell her where I am, what we've been doing, but it's just you have to live your life. You can't live in fear, and you have to travel, and you have to take your opportunities. Efter attentaten i november minskade antalet turister i Paris med 30%. Sakta har de börjat återvända, men oron finns för att det ska bli som efter 11 september i New York, där det tog 4 år innan turismen var tillbaka på vanliga nivåer. Paris behöver fotbollsfesten. Enligt OECD kan fotbolls-EM ge ett tillskott på 12 miljarder till den franska ekonomin. Do you feel safe with all the policemen around here? Yes. There are plenty of policemen. And military. Yes, military too with the big guns. It's weird seeing the big guns. They're huge. And in America we have a lot of guns, but like the policemen always carry like handguns, and then here they're like human sized almost, so it's very airport. Yeah, airports everywhere. I feel safe. That's for sure. Och Elisabeth Frerå finns med oss nu. Det råder rigorös säkerhet. Hur märker man det, Elisabeth? Ja, än så länge är det faktiskt inte så himla mycket mer poliser och militärer på gatorna än vanligt. För det har ju varit undantagstillstånd här. Men det pågår ju massor också i kulisserna. Till exempel så finns det 200 tillresta poliser från andra EU-länder här i en särskild kommandocentral. Och de ska försöka hålla koll på sina egna huliganer under EM. För det handlar ju inte bara om turisthot i allmänhet utan också om vanligt fotbollsvåld. Mm. Hur är det med översvämningarna? Är de över nu? Ja, här i Paris har det varit uppehåll ett par dagar och det värsta är över. Men som ni såg i inslaget så är det fortfarande väldigt högt vatten i floden Seine. Och på andra håll, i Alsace till exempel, kämpar man fortfarande med att få ut vatten ur källare. Och man har inrättat en särskild katastroffond för alla de som förlorat allt de äger. Och sen är det ju fortfarande strejker och demonstrationer mot arbetsmarknadslagarna. Jag vet inte om ni ser här bakom mig en del av demonstranterna på Place de la République. Tågen fungerar dåligt och soporna börjar samla sig på gatorna här och var. Men trots alla utmaningar så är man fast besluten om att allt, precis allt, ska fortsätta enligt planerna. Ja, Frankrike vill ha det här EM:et. Inte bara för turistintäkterna utan också för att man inte vill böja sig för hot, för att man har planer på att senare söka OS och måste visa att det här går. Och så behöver man själva en fotbollsfest för att få annat att tänka på än terror och elände. Så att fransmännen är fast beslutna att genomföra det här. Man har ju diskuterat att det kanske är onödigt att ha de här fanzones, men än så länge står man fast vid det också. Tack, Elisabeth.